men absolut. Ja, men det sa jag till honom. Tord! Kristoffer! Jag ringer dig! Hur är läget? Jättebra! Skitlänge sen. Vi borde käka lunch någon dag. Ja, det borde vi faktiskt göra. Ja. Ska vi se hur vi har det? Ja. Då ska vi se. Kan du imorgon, Kristoffer? Ja... Nej, tyvärr. Möter med Nocke hela dagen. Ja, jag med. Jag har dragning i Malmö hela dagen. Tisdagen den 21. Nej, tyvärr. Alltså, jag är i Paris på eftermiddagen. Hur ser det ut den 29 för dig? Nej, tyvärr. Möter med Canon i Tokyo. Synd, alltså. Vi skulle kunna ha tagit en snabbjackenick i Hongkong. Ja, men du. Den 12 i för sig, då har jag en pitch i New York på förmiddagen. Men jag sticker till Buenos Aires så där vid 2. 2? Ja. Då kan vi ta en bagel-lunch i Vancouver. Jättebra, då prällar vi det. Vi prällar det. Det är en fredag. Nej, det är en måndag. Pratar vi 2007? Nej. 2011. Aha. Men du, den 6 fredag 2014. Klockan 15. Ja, men jag flyttar på min 15.30 skulle jag kunna gå. Går det? Ja. Då kör vi då. Bestämmer det. Okej. Okay. Tack. Hej. Hej. Tord! Hej igen. Men tjena. Ska du käka lunch här? Ja, jag har ett lunchmöte här. Jaha, vem ska du käka lunch med då? Jaha, med dig tydligen. Vad kul. Med mig? Ja. Nej, men ta vad fan, det är vi som ska käka lunch. Ja. Slå dig ner. Tack ska du ha. Ja. Måste vi ha bestämt i Strömstad? Ja, 90, vad var det? 8 va? 98 ja. Kan det ha varit. Ja, vad skulle vi ha möte om då? Jo, jag tänkte... Ska vi se.